Hej och välkomna tillbaka till den sista delen om linjära ekvationssystem och determinanter. Idag så ska vi gå igenom hur man kan använda determinanter för att se om ett ekvationssystem överhuvudtaget har en lösning. Tidigare så har vi jobbat lite med determinanter och gjort determinantekvationer. I förra filmen så tog vi upp hur man kunde använda matrismultiplikation för att omvandla matriser till ett ekvationssystem. Och nu så ska vi se hur man kan använda matriser och determinanter för att jobba med ekvationssystem istället. Så den allmänna frågan här är då, när kan ett ekvationssystem lösas överhuvudtaget? Och då kan vi ta ett exempel. Vi har till exempel som här, 3x plus y minus z är lika med 2, minus x plus y plus z är lika med 8, och 5x minus 2y plus z är lika med 11. Oftast när man får sådana här, nu har vi lika många ekvationer som vi har obekanta, så går det att lösa, men det är inte säkert. Det skulle kunna vara så att några av de här lösningarna motsäger varandra. Om de här två översta till exempel var precis samma grej, men ja, med någon multipel och sen att det inte stämde i svaret, då skulle de motsäga varandra. Och det skulle innebära att vi faktiskt inte hade någon lösning alls. Det kan också vara så att man har två ekvationer som är exakt samma sak och inte tillför någon ny information. Och då saknar man istället information för att lösa. Så att oftast går det att lösa det, men det finns tillfällen när man får ingen lösning eller oändligt många lösningar därför att man inte kan få någon unik. Det finns dock sätt som man kan göra för att kontrollera om det finns någon lösning och det är därmed i någon mening med att ens försöka lösa det. Till det så kan man använda en uppställning som är så här. Här så har jag skrivit om det här på det som man kallar för matrisform. Så det jag gör är att jag tar trean här för x och så skriver jag en trea där. Här framför så står det en etta. Det är den ettan jag skrivit här. Och här står det minus 1. Och det är den jag skrivit där. Likaså så har jag minus 1 här. Det är den som står där. Jag har 1 där. Där. 1 där. En femma där. Minus 2 där. Och en etta där. Det här är alltså ett sätt att representera det på. Så att den här raden motsvarar koefficienterna framför x. Den här raden motsvarar koefficienterna framför y och den här raden motsvarar koefficienterna framför z. Och det som är då på andra sidan av det här strecket motsvarar då lösningarna, det vill säga 2, 8 och 11. Det här kan vi då utnyttja. Vi kan skriva upp en matris som vi kallar för A, som då är lika med de här koefficienterna. Så att här står ju precis samma grej som vi nyss hade, det vill säga det som står där är samma sak som står här. Men nu har vi faktiskt en matris, det här är inte ett ekvationssystem längre. Och då är det så här fint att om det här ekvationssystemet här har en unik lösning så är det samma sak som att determinanten av A är lika med, eller är skild från 0, förlåt. Då kan man få en unik lösning om den har det. Det kan fortfarande vara så att de här svaren inte riktigt funkar med varandra. Men om determinanten av A är skild från 0, då finns det i alla fall en mening med att försöka lösa systemet. Om man vill ha en unik lösning, man kan vilja lösa i alla fall. Så ett kriterium för att ett ekvationssystem ska kunna lösas, är unikt alltså, är att determinanten av A är skild från 0. Och nu ska vi se hur man kan tillämpa det i en uppgift. Ja, då har vi så här. För olika värden, för vilka värden på konstanten A har det här ekvationssystemet en enda lösning? När har det oändligt många lösningar och när har det inga lösningar alls? Okej, så att vi får alltså ta och titta på det här ekvationssystemet som vi har här. Och då börjar vi med att skriva upp en matris som motsvarar koefficienterna. Så först på x så har vi 2. Här har vi 1 plus a. Och här nere har vi 2a. Så att här har vi då koefficienterna för x. Här skriver vi dem för y. Då har vi 2 minus a överst. Vi har minus y, det vill säga minus 1. Och här har vi också minus y, det vill säga minus 1. Här har vi koefficienterna för y. Och sist så tar vi dem för z. Då har vi 2z här. Här har vi bara 1z. Och här har vi az. Så här står koefficienterna för z. När vi nu har en sån här matris. Vi kan kalla den för a. Då hade vi ett kriterium som sa att om determinanten för a är skild från 0. Så innebär det att då finns det en unik lösning. Det är ungefär samma sak som att säga att om determinanten för A är lika med 0, då finns det inte en unik lösning. Och därför så är det vettigt för oss att beräkna determinanten för A och se
när är den lika med noll? Och det är det vi ska göra. Ja, okej. Okay. Så nu måste jag nog ta bort det här igen. Ska vi se här. Ja, precis. Så att alltså, vi kan sätta upp vår matris här. Det är samma som vi nyss hade. Och när vi ska beräkna determinanten, om ni kommer ihåg det från den gången när vi körde med determinanter, så kan man ställa upp en stödmatris som då är precis samma sak bredvid. Så att det här är återigen samma matris som man skriver upp. När man nu beräknar determinanten, då ska man ta den här raden först. Så man ska ta 2 gånger minus 1, det vill säga den gånger den gånger a. Man tar sen och lägger till den här, så man tar 2 minus a gånger 1 gånger 2a. Och man tar slutligen den sista raden, tar man plus 2 gånger 1 plus a gånger minus 1. Sen så skulle man även ta minus några diagonaler, och då började man med den där diagonalen. 2 gånger minus 1 gånger 2a. Man tar den här diagonalen, tar minus 2 gånger 1 gånger minus 1. Och man avslutar med den där diagonalen, det vill säga minus 2 minus a gånger 1 plus a gånger a. Okej, okay, och det här kan man ju då förenkla. Och då skulle vi få, vi kan börja med den översta, får vi minus 2a här. Så får vi istället plus 4a minus 2a kvadrat. Det är den där som jag har räknat med nu. Den här ger istället plus, förlåt, inte plus utan minus 2 minus 2a. Den här, där har vi minus och minus, så att vi får plus 4a. Den här ger plus 2, för att vi har minus och minus. Och här borta, ska vi se, då har vi minus 2 gånger 1 gånger a. Det blir minus 2a. Vi får också minus 2a kvadrat. Sen har vi minus minus 1a, det blir plus a kvadrat. Och till sist får vi plus a upp till 3. Vi kan summera här. Vi har en a upp till 3. Positiv, vi har minus 2a. Minus 2a, det är minus 4a plus a kvadrat. Det är minus 3a2. Vi har minus 2a plus 4a. Det är plus 2a. Nu är vi nere på 0a. Uppe på 4a. Så har vi kvar plus 2a. Vi har minus 2. Plus 2 som blir 0. Så att det här är allting vi har. Vi har a uppe till 3. Minus 3a kvadrat plus 2a. Och det vi sa var att om den här determinanten, vi kallade den för a, om den var lika med 0, då betyder det att då hade vi inte en unik lösning. Men i alla andra fall så har vi en unik lösning. Och eftersom det här nere, det här, är determinanten av a, så vill vi alltså undersöka när är den lika med 0. Okej, okay, så vi fortsätter på en tom sida. Vi hade då a upp till 3, minus 3a kvadrat, plus 2a, och vi undrar, när är det lika med 0? Den här gången så behöver vi inte tillämpa metoden med gissning för att lösa tredjegradsekvationen. Och anledningen till det är att det finns a i alla termerna. Här har vi a, här har vi a och här har vi a. Så att a är lika med 0 skulle vara en lösning. För då skulle det stå a minus 3 gånger 0 plus 2 gånger 0. Och det är lika med 0. Det är ungefär samma sak som att säga att vi kan bryta ut ett a. Om vi bryter ut ett a får vi a utanför. Och det vi har kvar härifrån är a kvadrat. Här har vi kvar minus 3a. Och här har vi kvar 2. Så antingen så är den där lika med 0. Det är en lösning. Den vi har här. Eller så är den andra faktorn lika med 0. Och det är den vi tar och vänder våra blickar till nu. Så vi ska alltså söka eller undersöka när a kvadrat minus 3a plus 2 är lika med 0. Det här kan man lösa med pekeformen till exempel. Och då kommer man komma fram till att a är lika med
1 är en lösning och A är lika med 2 är också en lösning. Om A är 1 så står det 1 minus 3 plus 2, det är 0. Om A är 2 så står det 4 minus 6 plus 2, vilket också är 0. Men som sagt, det där kan man lösa med pekeformen eller någon annan metod som man tycker passar bäst. Okej, okay, så det vi har kommit fram till nu är alltså att A är lika med 0, A är lika med 1, A är lika med 2 är de tre lösningar som gör att determinanten av stora A är lika med 0. Och som jag sa innan, det betyder att om A inte är antingen 0, 1 eller 2, då har den här en unik lösning. Och en av frågorna var ju, när har den en unik lösning? Där är alltså svaret, om A inte är 0, inte 1 och inte 2, utan tar vilket annat värde som helst. Men, nu måste vi även kolla på, vad händer om A är 0, vad händer om A är 1, vad händer om A är 2? För att vi ska kolla om den har en lösning, om den har oändligt många lösningar. Den har inte en lösning, men vi ska kolla om den har oändligt många lösningar eller om den inte går att lösa överhuvudtaget. Okej, okay, så då får vi backa tillbaka och kolla hur den såg ut. Det är alltså det här ekvationssystemet som är här. Som vi ska testa att stoppa in värden på A och se vad som händer. Okej, okay, så att vi har då... ja, vi hade 2x plus... Nej, passen. 2 minus A. Gånger y plus 2z som var lika med a. Vi hade 1 plus a minus y plus z som skulle vara lika med 1 minus a. A minus 1. Här nere hade vi a minus 2. Minus i plus 2az, tror jag. Nej, az. Ja, så att det här är då det ekvationssystemet som vi ska lösa. Och då kan vi pröva att stoppa in till exempel det första, det vill säga a är lika med 0. Om vi stoppar in a lika med 0, då kommer det stå här 2x plus 2y, det är om vi stoppar in 0 här, plus 2z ska vara lika med 0. Vi ska stoppa in 0 istället för a. Nästa kommer stå, där ska vara ett x. Då kommer det stå x minus y plus z. Om a är lika med 0 så är det lika med minus 1 där. Och här nere kommer vi ha 2, nej förlåt. Om a är lika med 0 så står det 2 gånger 0 gånger x där. Så här har vi bara 0. Tar minus y. Och om a är 0 så står det 0 z. Och därför försvinner även z. Plus 0 ska vara lika med 0 minus 2 är minus 2. Okej, okay, så härifrån så får vi direkt att y är lika med 2. För det är den enda som finns nere. Om minus y är lika med minus 2, då är y lika med 2. Och då kan vi stoppa in det, kolla här uppe. Till exempel, vi kan stoppa in y-värdet. Och då får vi att 2x plus 2, vi tar alltså den här nu, 2 gånger 2. Plus 2z ska vara lika med 0. Samtidigt som x minus 2 plus z ska vara lika med minus 1. Okej. Okay. Om vi nu flyttar över, här står det 4 och den till den sidan, så kommer det stå 2x plus 2z är lika med minus 4. Och att x plus z är lika med minus 1 plus 2, det blir 1. Och, hoppsan. Okej, okay. Om man nu tittar på det här, då ser man helt plötsligt att 2x plus 2z ska vara minus 4. Medan x plus z ska vara lika med 1. Men här uppe, det är dubbelt så många x och det är dubbelt så många z som här nere. Så det borde vara ett dubbelt så stort tal här uppe. Det är det inte, utan här har vi minus 4 och här har vi 1. Det är naturligtvis inte möjligt att det funkar så samtidigt. Att om x plus z är 1 så kan inte 2x och 2 plus 2z vara minus 4. Så att om a är lika med 0, då finns det helt enkelt ingen lösning. Och så här hade jag kunnat göra nu för alla olika a-värdena, men det lämnar jag som en hemuppgift till er.
Det är alltså samma metod, att man stoppar helt enkelt in värdet på A och så kollar man, går det här att lösa överhuvudtaget eller får vi något sånt här? Att det står samma sak på två rader som inte är överens. Eller så kanske det blir så att vi har så många obekanta att vi inte kan bestämma det, och då har vi oändligt många lösningar. Det var det som jag tänkte ta upp kring linjära ekvationssystem och determinanter. Så hoppas jag att det går bra nu. De är lite knepiga, men man får kämpa på med dem.